Ja, nu är det bara en dag kvar till friidrotts-SM kör igång i Borås på Ryavallen. Och nu är vi inne i Ryahallen. Och vi ska träffa en kille som ska vara med och tävla här i helgen. Simon Larsson, höjdhopp. Och nu tar han upp till den höjden som han har klarat hittills. 1,94. Hej Simon. Hej. 1,94. Det är vad du har tagit i år? Jo. Om man nu tänker så här då. Jag stod hemma i mitt vardagsrum under VM. Och då var de uppe och härjade på 2,40. Det är alltså takhöjd. Mm. När når du dit? Det är en bit kvar. Ja, det är väl några år kvar. Se hur det går fram till. Hur har det gått hittills? Jag säger nu det senaste året. Hur mycket har du höjt? Sen första tävlingen så har jag inte höjt någonting. Det var då jag persade. Men sen förra året så var det 3 centimeter. Är det 3 centimeter per år som man siktar på, eller? Ja, det finns nog ingen man ska egentligen sikta på, tror jag, men som per år utveckling. Men... Var det självklart att det skulle bli friidrott för dig, eller? Nej, jag har ju tränat basket och sånt också. Mm. Men jag har aldrig liksom gillat det så mycket. Men friidrott har liksom varit min grej. Och så... Det är många som börjar syssla med mångkamp. Är du också där, eller? Ja, lite som en rolig grej. Och att jag är ganska bra i det också. Så om man är bra i fjärde grejerna så är det lite roligare att vara med i det. Mm. Men nu sätter du bara på hoppgrenarna då, eller? Ja, mest hopp och lite så här längre sprint också. Mm. Sprint också? Vad ligger du på där? Ja, jag springer mest 300 och så kanske 200 då när det är inomhus. Mm. Och det är väl topp. På 300 så ligger jag på andra plats i Sverige för min ålder. Ja, men det är ju suveränt det här. Ja, det är helt okej. Hur många är ni från Umeå som är med nu i SM här? 3 stycken. Mm. I olika åldersklasser då, eller hur jag menar, inte lika gamla? Nej, det är Christian som är för gamla, 30 kanske. Aha. Och så Andreas då som är 18. Och du? 15. Ja, du, och så ligger du på 1,94. Ja. Ja, men det är hyfsat, va? Det kan inte klaga. Du, vad tror du att du har för chanser här? Jag har nog inte mycket till chanser inom medaljmässigt och sånt, men det är väl mest. Jag har inget att förlora precis, så det är väl mer. Eller vara med och lära, och vara med i stämningen och hemmaplan. Ja, det är mer upplevelse och... En annan chans att ta 2 meter. Så. 1,94 Simon, hur ofta tränar du? Varierar beroende på träning och eller på tävling. Då så kan det vara 4-5 gånger i veckan, eller 3. Då. Det offrar man mycket. Hur många timmar då? Ja, normalt sett är det ungefär 2 timmar per träning. Går du i skolan eller vad gör du? Ja, jag går i skolan nu på vardagarna och... Finns det något i friidrottsgymnasium att satsa på, eller? Ja, inte riktigt så här tänkt igenom det så värst mycket, men det är ja, något sånt. Mm. Du Simon, när du börjar att träna, börjar du, kan inte bara hoppa direkt, eller? Nej, det är uppvärmning och andra övningar och så lite tändningar och sånt. Mm. Hur många hopp blir det på en träning ungefär? Cirka 8 kanske. Ja, sånt. Man börjar ju med sax och lite lägre höjder och sen så höjer man och för varje hopp och så. Aha! Gamla heliga saxstilen. Ja. Ja. Som lite uppvärmning. Dykstilen, den kommer jag ihåg med. Den har du aldrig prövat på, eller? Nej, faktiskt inte. Okej, då ska vi ta och titta lite grann på det här sen när du tränar, Simon. Och lokalkallaren säger naturligtvis lycka till Simon. Tack. Thank you.
Jag vill prata om tränaren och här står jag med tränaren Thomas Karlsson. Thomas, Simons utveckling, vad säger du om den? Han ligger ju väldigt bra till just nu och det har ju varit med i min grupp sedan i mars i år. Och han har ju legat bra till innan också. Nu har vi kommit fram i längd framförallt och vi har höjt oss mest denna säsongen. Ja. Men han har hållit på ett par år? Ja, han har ju basket också. Ja. Så han varvar med på, ja, på vintern framförallt. Ja. Är det bra att kombinera? Det funkar bra. Ja. Det finns ju många framgångsrika världsstjärnor, ja, från USA. Ja. Donald Thomas och längdhopparen och Brittany Reese. Vad kan man förvänta sig nu av Simon här i SM? Han har som ett pers på 1,94. Kan han förbättra det, tror du? En bra dag? Ja, en bra dag, absolut. Jag ser väldigt bra ut på träningarna nu och det är tufft med en ingångshöjd på 1,91, tror jag det sagt nu. Mm. Men det är ju hemmaplan och ja, det är ju det. Då taggar man till lite extra, tror jag. Hur känns det för dig detta då? Det känns kul. Vi har ju tre hoppare med. Ja. Jag hoppas att Andreas kan vara med också här nu. Så. Är det någonting skador som kan hindra eller? Ja, Andreas har ju haft lite problem nu. Sen Simon är ju fullt frisk och Christian är ju också fullt frisk. Mm. Så att, tre stycken från Nymö, det är ju inte dåligt som är med. Nej, det är bra. Ja. Vi har fått lite hopptradition kan man säga. Ja, precis. Så det är kul. De här tjejerna som springer med killarna här nu, är det påläggskalvar som kommer här eller? Ja, de är lite yngre. En del är mina som jag ansvarar för fullt ut och en del är sådana som kommer från andra grupper och tränar med oss. Vissa pass i veckan. Så. De är ju, vad är de, 17 som helst i den gruppen, tjejerna. Hur är det med påfyllnaden med ungdomar? Både i, har det här med framgångarna i friidrotten? Det är klart att de måste sätta sina spår. Ja, vi har ju alltid ungdomar på kö. Det har vi. Det har ni. Det är ju som vanligt tränare. Brist. Eller där det brister. Är du ett unikum? Nej, det är ju inte ensam. Det finns ju många. Ja, det förstår jag. Och i gruppen här har vi ju fler som hjälper till också då. Som är ett team på 3-4 stycken då. Som turas om lite. Ja. Men har du detta på heltid? Nej. Nej, det är på kvällar och helger. Ja, okej. Okay. Jag jobbar ju med ett vanligt jobb. Om nu Andreas kan hoppa fullt, har han goda chanser då? Ja, då ligger han ju på medaljchans, men det kan vi inte prata om. Vi ska se idag här hur det ser ut. Vad är det som är hindret? Ska han pröva här lite grann idag? Eller? Ja, idag ska vi testa hoppa. Han har ju haft en baklår. Är det en vanlig höjdhopparskada? Nej, det är nog mer sprint längdhopp. Det kommer ju i längdhoppet. Höjda är ju mer knä och fötter då. Hoppas på ett bra hopppass idag. Men du ser fram emot det här SM:et på hemmaplan? Ja, det är som är tråkigt att jag har höjdhoppare med på SM men själv ska vara stavfunktionär. Samtidigt. Okej, okay. Så slänga ett getöga. Ja, tyvärr så missar jag nog det mesta. Ja. Men de klarar sig bra själva också. Säkert? Ja. We'll be right back.
En person som ändrar din tonkund. Rövande miljö. För snabba och precis.